Jag är beredd. Alla är beredda? Ta grimman! Idag har vi släppt ut 9 stycken 1-åriga varmblodsston på backarna i Brösarp tillsammans med ett äldre sto som kommer att vara nanny för dem. De går här på cirka 40 hektar väldigt kuperat naturbete med naturligt vatten. Och vi kommer att följa de här hästarna hela betessäsongen. 1,55 kors. Innan hästarna släpptes ut dokumenterades bland annat vikter, höjder och hull och de fotograferades från 3 håll. Samma sak ska göras i oktober när det är dags att ta hem hästarna igen. 366. För att hålla koll på hästarna har varje häst fått en grimma med en nyutvecklad sensor från svenska Hoofstep. Med den kan djurens rörelsemönster, ätvanor och hälsa övervakas på distans i realtid. I forskningsprojektet finns också en referensgrupp av hästar som betar på odlad vall men inte i kuperad terräng. Syftet med projektet är att på ett vetenskapligt sätt visa hur hästarna utvecklas när de får röra sig i den här typen av områden. Vad dejligt! Det här är blivande internationella topphästar. De kan inbringa stora pengar i försäljningskostnader. Men om de bara håller några år i sporten så är det ju inte lika intressant. Det är stora prispengar de här hästarna ska rida in. 4 år i sporten jämfört med 8 år i sporten är väldigt stor skillnad. Hästarna i projektet kommer från flera olika privata ägare. Jonas Holmberg driver bland annat 3 ridskolor i södra Skåne och har också hästar inriktade på tävlingshoppning och avel. Ja, det är ju tre föl och så att säga, den vuxna hästen har vi med här och det är mamman till den ena och två andra, eller föl och 1-åringar är de ju. Ston, hopphästar, blivande hopphästar hoppas jag. Tror du det blir någon skillnad om de går på slätten i Vellinge eller i backarna här i Brösarp? Ja, men det vet vi ju av erfarenhet att det blir. Alltså en häst som får klättra och gå lite grann upp och ner den utvecklar ju sin muskelmassa och även lungor och andningskapacitet och allting kommer bli bättre på dem. Den vetenskapliga delen av projektet håller forskare från SLU i. Sommarbete har vi haft under lång tid, men det som är spännande här är att det är över väldigt stora arealer, det är väldigt kuperat. Det finns indikationer på att hästar blir mer hållbara när de får röra på sig mycket som unghästar. Så det är jättespännande att vara med i det här projektet av den anledningen. Men vi är också intresserade av det här projektet för att det är en annan problematik i att försöka få just djur ute på naturbeten. Och det är att själva den dagliga tillsynen är det problemet. Att det kan ta väldigt lång tid. Man ser hur kuperat det är här bakom. Så kan det ta kanske ett par timmar att gå runt och kontrollera alla djuren. Det vi vill titta på är ju, kan vi använda andra sätt att kontrollera djuren. Både att följa upp dem med daglig tillsyn, men man skulle kunna använda en drönare till exempel. Eller de här grimmorna som de här hästarna har, där vi har då utrustade med GPS och möjlighet att mäta vissa beteenden och till exempel vila och ätbeteende. Den lagstiftade dagliga tillsynen har hittills inte gått att ersätta med teknik utan är obligatorisk. Men det begränsar också vilka marker både i avstånd och storlek som går att använda för bete. Rent rationellt så kan det ju ta ganska lång tid att hålla koll på sina djur. Så om vi kan hitta sätt som är lika säkra som att komma dit och titta själv, till exempel då med drönare eller med teknik, sensorteknik eller liknande, så skulle vi ju kunna ha kanske fler av den här typen av projekt och fler typer av naturbeten och hålla skogarna öppna och så. Och det finns också en medvetenhet kring det här hos Jordbruksverket och lagstiftare? Absolut. Diskussionen pågår och folk är väldigt intresserade och det är verkligen en explosion av sensorteknik när det gäller övervakning av djur på olika områden. Både inom lösdrifter inomhus men också lösdrifter utomhus. Så att vi kan nog förvänta oss en väldigt stor förändring kring hur vi övervakar djur de närmaste åren. Hur har det varit att få med folk på det här? Väldigt lätt. Det tog 10 minuter när vi la ut det på Facebook.
Så att det är fina hästar. Det här är liksom med fin härstamning. Det är hästar som är tänkta att bli tävlingshästar. Och förhoppningen med hela det här projektet som Hästen i Skåne driver är ju att se, kan vi hålla unghästar på det här sättet? Kanske till och med unghästar från andra länder som inte har de här möjligheterna som vi har i Sverige. Ja, inom Hästen i Skåne har det under det LEADER-finansierade projektets gång vuxit fram en tanke om att naturbete till försäljning skulle kunna skapa affärsmöjligheter och arbeten på landsbygden. Och man har märkt att efterfrågan finns. Ja, det har vi gjort. Ett stort internationellt intresse dels från ryttare ute i Europa och dels från uppfödare. Vi hoppas ju att det här ska kunna locka hit holländska, belgiska, tyska uppfödare, att man skickar sina hästar till Sverige och att de kan gå på stora naturbeten här. Och därför har vi ju kontroll på hästarna. Alla hästarna har grimmor på sig med sensorer som gör att man kan följa hästen i en app. Och du kan sitta hemma i soffan i Amsterdam och titta på din häst var den är någonstans i hagen och vad den har för sig för tillfället. Så det skulle kunna bli affärsmöjligheter med den svenska naturen? Absolut kunna bli affärsmöjligheter, ja. Hur långt borta tror du en sån verksamhet skulle kunna vara? Jag tror att den borde vara runt hörnet faktiskt.